Vi tjener ett lys ikväll. Vi tjener för swag. Det står och lyser för sig själv och för det som har pullet av. Vi tjener ett lys ikväll. Vi tjener den för swag. Välkommen till Snowboys adventskalender. Ho, ho, ho. Idag ska vi laga ribbe. Wow. Yes, ribberi. Hur ska man fixa på den för att smaka som en ribbe då? Då tränger vi peppar. Jag liker massa peppar. Hela ribben må vara fylla peppar, bro. Jag tror vi manglar lite salt, man. Och så är det klart till att lägga sig in i ovnen. Hur ska den? I ovnen. Ja. Det ska inte vara allt för högt upp och inte allt för lågt heller. Sån. Så må vi vänta i 42 minuter. Men vi väntar så ska vi lägga saus. Saus. Och för att lägga saus så tränger man en kasserolle. Inte bara det. Jag har en bag. Och så tränger du såklart vin. Nu fick jag lust att dricka den heller. Alltså. Och så tar man upp i broccoli. Sånt. Blomkål. Och så är det viktigt. Rör gott. Bara vänta och se för det. Voilà! Helt perfekt! Och ribben perfekt, som det ser ut. Lite broccoli här och där. Det blir aldrig för mycket broccoli, folkens. Aldrig för mycket. Sånt. Så mangler det selvfølgelig saus. Nu är det klart. Då blir det serverat. God jul! God jul! Grov mat. Grov shit. Maten blir anti-grov shit. Ja.